just can't sit home blue, cause there ain't no rest for the broken hearted just because you are. De som ser det här nu, och det är väl inte så många, kommer att ha gått in på Gonzos blogg. Gonzo, vart tog Gonzo vägen? Ja, de har ju legat i träningsläger nu över sommaren, så att, på hög höjd. Så att, nu är vi tillbaka med mer blod, röda blodkroppar än vi hoppats på och starkare än någonsin. Okej, okay. Och du har tränat så mycket så att den personliga hygienen har blivit eftersatt, eller? Det har den verkligen blivit. Jag tänkte på skägget. Mm. Men Gonzo, ni hade ett par spelningar, eller vi hade ett par spelningar kan jag ju säga då. Det är också med Gonzo. Två stycken spelningar, men sen hände ingenting. Det har varit träningsläge då. Vad händer i höst? Vi ska väl spela live, hoppas vi. Och så ska vi framförallt spela in en skiva. Eller jag får säga, vi ska spela en låt i alla fall. Spela svar på P4-toppen. Välkommen till Gonzo-bloggen! Och glöm inte att rösta på Gonzo när du kommer in på P4-toppen.